to the beat. Titta, har du skaffat en marsvin på kameran? Japp. Ja. Ingvar heter han. Emma, det är Ingvar. Japp. Vad sa du, Ingmar? Ingvar. Nej, Ingvar. Det är Vasco. Det är min, mitt marsvin. Nej, jag kan få en kompis. Nej, men... Kan jag få kaffe? Vad är det här? Orkar. Det tror jag 70. Håller till 2000 varv bara. Jag skjuter min kolv igen nu. Adams fall apart. Solar flares arrive. Buildings collapse. Only a few will survive. The world as we know it will no longer be there. Water is gone. A new era has begun. Prepare yourself. The apocalypse. Apocalypse.